Håkan, tankecoaching, 5D-coaching här. Här har vi faktiskt gjort lite filmjobb. Oj, vi har riggat, nu har vi rivit lite grann här mot våra varor. Vi har även täckt för något fönster där nere. Vi har spelat in en föreläsning som en kund ska få. Eftersom vi inte kan vara hos kunderna nu. Och det är vi oerhört tacksamma att det är en kund som har ställt upp och göra det. Och vi skulle gärna göra fler såna här. Det jag tänkte prata om egentligen, det är ju att det kommer väldigt mycket information nu. Av alla dess slag egentligen. Och mainstream pressar ju ut en viss typ av information. Och alternativa media kör ju ut en annan typ av information kan man säga. Och många gånger så är det motstridigt dessutom. Så vad ska man tro på? Vad ska man tro på? Där... Det är väldigt många nu som råkar ut för någonting som kallas för kognitiv dissonans. Vi får information, människor säger till oss saker som vi inte tror på. Som går rakt emot den sanning som vi har fått lära oss. Och vad är det som är sant egentligen? Många gånger så tror vi på någonting som vi har läst eller hört eller någonting. Och så sen har det liksom, vi har tänkt det så många gånger så att det har blivit sant. Vi tror ju att jorden snurrar runt solen fast vi kan egentligen inte bekräfta det själv. Och är det ingen som hade sagt det åt oss i våran uppväxt, då hade vi förmodligen trott att det är solen som snurrar runt jorden, för det är så det ser ut. Och nu, människor som vågar gå ut och prata om sanningar som inte är de här vanliga sanningarna, som vi normalt har lärt oss, då är det väldigt vanligt att man blir kallad för konspirationsteoretiker. Och det är ett ord då som CIA uppfann i samband med mordet på Kennedy för att man skulle undvika att människor skulle våga gräva i den händelsen. Och vi undviker ju många gånger att prata om saker som vi kanske skulle vilja prata om. Därför att vi inte vill bli kallad för konspirationsteoretiker. Och mainstream använder det ordet också. Så att vi ska liksom känna oss nedvärderade om man pratar om sådana här saker. Och vad är det som är sant egentligen? Liksom? Jag tycker att vi ska vara lite öppen och lyssna på varandra. Och låta... människor prata om sånt som man börjar se och tror kan vara någonting. Man behöver ju liksom inte direkt såga någon för att man inte har samma åsikt. Utan vi kan väl lyssna på varandra. För jag tror att det är väldigt många nu som skulle vilja prata om saker som är lite annorlunda. Som kanske inte är som vi trodde att det skulle vara. Och vi är ju liksom... tränade med jantelagen och har en ganska svag självkänsla generellt sett. Så att vi vågar inte, om vi tror att någon ska tycka att vi är korkade eller konspirationsteoretiker, så vågar vi inte säga det vi egentligen skulle vilja säga och prata om. Så att tankar skapar framtid del 2. Där ska jag rekommendera om man vill stärka självkänslan, förtroendet och självbilden och skapa önskad framtid. Jättebra övningar där. För att våga vara den vi ska vara. Vi har ju liksom blivit på något sätt tränade i att vi ska vara normal. Att vara normal, det är ju liksom att följa strömmen som har lett oss dit vi är nu. Vi har en värld där stora delar av världens befolkning svälter fast det inte finns någon brist. Vi äter oss sjuka på grund av att det som finns i mataffären är giftigt. Vi gör så mycket tokiga saker. Vi låter barnen i Kina skapa våra kläder. Det är så mycket som är fel. Och vi bara fortsätter för vi vill vara normal. Vi ska inte vara normal. Vi ska avvika. Vi måste byta normal. Så att min uppmaning är... våga prata med människor om hur du tänker och känner. Och framförallt om andra pratar med dig. Lyssna utan att säga att de är konspirationsteoretiker. Utan lyssna vad de har att säga. Börja prata med varandra. Ta in liksom information från varandra. Och var öppen. För kan det vara så här? Ta in information från många olika håll. Och så gör du egen urskiljning. Och det som känns rätt. Det som på riktigt känns rätt. Då börjar vi hamna nära sanningen. Känslan är oerhört värdefull att lyssna på. Och den behöver vi träna på att använda. Och det är också någonting vi är väldigt otränade i. För det var ingenting vi har fått lärt oss i våran uppväxt. Men hjärtat, känslan, där har vi den riktiga sanningen egentligen. Så att börja lyssna på varandra.
Våga prata, träna din egen självbild så att du vågar vara den du är menad att vara. Sluta vara normal. Var den du ska vara istället. Vi är helt unika och det ska vi vara. Det var vad jag hade på hjärtat idag. Så att prenumerera om du inte gör det. Vi hörs mer. Ha det bra. Hej.